här var spännande. Titta, en nattskjorta. Ja, det är någon som ska sova här. Nej. Är ni här? Ni är överallt. Ja. Vi har sett en nattskjorta. Det är inte en nattskjorta. Man skulle kunna tro det. Men det här är faktiskt min Alba. Jag ska ju förbereda mig. Ska du byta om? Ja, men jag Okej, men då ska inte vi störa. Det är ingen fara. Jag har ju prästkläderna under. Så man tar på sig den här över. Vad sa du? Alba! Precis. Inte nattskjorta. Inte nattskjorta. Nej, Alba! Jag ska inte så. Jag ska... Alba! Så då tar man på sig den här. Ni kan få knäppa knapparna där nere. Knappar! Och vad fin! Här är också en knapp. Det är ungefär som en dopklänning fast lite större. Ja! Och så tar man... Så här ser det ut under. Och så tar man på sig den här. Och så knyter man lite på. Sen kan du få ta stålen där och sträcka den till mig. Stålen? Är den gjord av stål? Den är inte så hård. Den är inte så hård. Och den här har jag över, över mina axlar. Och ska du få vika in dem där. Åh, vad fint! Och ska vika in dem så här. Och nu är jag nästan färdig. Precis. Ja. Så nu ska jag bara ha mässhaken på här också. Sen är jag färdig. Mässhaken! Ja, ni är ju för roliga. Det är inte möss överallt, utan det här var möss. Mässhaken. Okej, får vi se? Mm. Ah, okay. Ni kan få vara mina kyrkvärdar. Ja, ja! Kom här. Men här. Kyrkvärd? Ja, ni kan vara kyrkvärd. Det är de som hjälper till under gudstjänsten. Och under mässan. Och läser texter och delar ut psalmböcker. Och hjälper dig att göra dig så fin. Och här finns alla de olika färgerna. Och idag ska vi ha... Titta. Åh, vad fin! Ja, den glänser i guld. Åh, vad den blänker. Så ni kan... En mässhake. Så ni kan ta upp den. Och så hjälper kyrkvärdarna till. Mm. Och sen så ibland är det svårt att se vilken sida. Men det är korset som ska vara. På ryggen. På ryggen. Så. Åh, jättefint. Och så får ni hjälpa mig med kragen. Nu har vi fixat. Åh. Nu har kyrkvärdarna hjälpt dig. Perfekt. Men då tycker jag att ni kan få vara med i processionen in. Ja, vad spännande! Ja! Men vad härligt att ni ville vara med och fira mässan och gå in i procession. Procession! Ja, du vet, det är mycket ord och annorlunda ord. Men det är när vi går med korset och ljusen och det i början. Vi går in, tågar in så här i kyrkan. Och så har vi det här processionskorset. Men det är inte prästen som, väldigt sällan som prästen bär, utan det kan vara någon liten pojk eller en tjej eller en kvinna eller dam eller herre, eller en tant kanske. Tant. Ja. Det kan vara precis vem som helst som vill vara med och bära korset. Och sen så kommer ljusen efter. Så vi kan testa. Okej, så vi ska ljusen. Gå bakom. Mm. Är det bra så här? Det blir jättebra. Och så lägger vi på orgelljudet så att man går in till orgelsången. Ja, vi går in till så. Vi klipper in orgelljudet. Ja.